Nu kommer några olika aspekter på det är en ros utsprungen. För mig är just enkelheten i den här rosens uttryck och uppfyllelsen av profetian är någonting väldigt, väldigt starkt. Det som Gud utvalde var inte det stora och mäktiga, utan det var just rosens skira enkelhet och vad den står för i all symbolik kring Kristi ankomst. Det är först en traditionell koral som Helena Ek framför. Sedan blir det Johannes Brahms bearbetning för orgel av samma stycke. Och sedan får vi höra koralen. Det är en ros utsprungen.